Jajamensan, hjärtligt välkomna till dagens avsnitt av Euro Truck Simulator 2 här på min YouTube-kanal. Vill du prenumerera på kanalen, då klickar du på premium-knappen och sen så följer du mig på min kanal. Och så glöm inte att klicka på ringklockan, för då kan du se vad som händer här på kanalen. Kan vi nå över 200 följare, då blir jag jätteglad och då kan vi slå nya mål. Nu ska vi ta och köra lite last, hade jag tänkt, på multiplayern. Vi ser vart vi ska köra någon last någonstans. Amsterdam. Det blir perfekt. Se. Där hade vi den Amsterdam. We'll be right back.
Oh, det var riktigt ärligt svar. Folk där som är i Amsterdam. Åh, det var länge sedan man körde dit på multiplayen. Vi får se hur många spelare som kan vara där inne samtidigt. Nej, då är det inget bra.
Ja. Nej, inte det. Nej, det får man inte samgöra. Ja. Nej, det får man inte göra. Nej. Precis. Full rulle.
Vi ser vart vi ska dit över. Nu är de ju ännu värre. Ja, det är inte så skönt. Jo. Jo. Precis. Jo. Skära alltså. Jo, riktigt ordentligt. Precis. Hoho. Oh.
Ja, det var ju något nytt namn, Jan Morgan. Jag skulle sagt, det räcker bara med Morgan. Nej, inte det. Precis. Ja. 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 Jo, det måste de ju ta på allvar. Ja. Ja. Och då är det bråttom. Ja. Ja. Jag tror det. Ja. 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 Precis. Oh.
Ja, det är inte så skönt. Ja. Ja. Ja, men där kanske de jepsar. Jo, han jobbar nog där.
Precis. Ja. Ja, då får man följa med polisen. Ja. Ja, vad heter han? Jan Morgan. Ja. Eller var det Rolf? Ja. Ja. Jo, men så var det då. Men snygg dumskalle. Dum jävel, vad heter du då? Dum jävel, rapportera. Håll
den där lila bilen han ställer sig i vägen. Ja, spelar jävel. Ja, man kan köra bil mitt på multiplayern. Han ställer sig, han stod mitt i vägen. Han svänger mitt framför jag. Han stod på sidan. Sen körde han mitt framför jag. Man kan köra bil på här också. Ja, som har varit. Ja. Jo, det var fint. Yeah.
Nej, brukar det. Ja, det får man hoppas. Stackars chaufför. Hejsan, hejsan, Caroline. Fyra mil och stackars chaufför. För en chaufför att köra fyra bil. Riktig party, party. Och livet är holken. Nej, det är inte. Oh, det gör lite ont. Ja. John Bertel. Jag kan så byta namn till John Bertel. Och hej då. Mysigt. Åh, nej. Ja. Hallå.
är det inte så bra. Det skulle jag också ha sagt. Vad tror du? Jag säger dum fråga. Då säger jag mår bra. Den är snart på väg. Han måste ha gjort det i fel land. Han måste ha druckit för mycket. Jo. Så ting hej kom vi. Köra förbi nu. Ja, så. Ja, just det. Ja.
Ja, just det. Ja. Så bra. Det verkar nog finnas. Ja, precis, Sune.
få vara med om mycket. Helvete. Precis.
Jajamensan, tyckte du om den här videon som du satt och såg på, då kan du klicka upp en tumme upp, och tycker inte du om den här videon, då klickar du ner en tumme. Eller så letar du upp mig på Instagram och följer mig där. Men nu så tänkte jag ta och tacka för mig, och sen så ses vi, och sen på återseende.